Det var när vi skulle på spelning och det alltså kom en grym lukt. Och jag spottade i Torrå. I läge, ja. Men alltså i läge. Alltså man kan inte, ja. Vi hade kameror med i bilen och så kommer det doft. Ja. Och det, och så, alltså, det värsta var de här två herrarna som bjöd på... smällkarameller. Åh, oh, fy fan! Oh shit! Oh shit! Tor... Nej. Åh, det växer! Åh, fy... Nej! Alltså, det här är bara de sjukaste jag känt. Shit, vad det luktar! Tor, nej, det är du! Det är någon, nej, det är någon av er två, det är inte jag. Nej, nej. Tor, ja, det är jag. Shit! Fan, vad äckligt. Nej.